Okej, en snabb guide i min studio. Så här ser det ut i mitt rum. I min träkåk med träväggar. Det är gips i väggarna så de släpper igenom ganska mycket bas. Jag har stora öppningar i varje hörn av rummet. Så det släpper också ut massor av bas. Det blir inga basfällor där. Jag har tjocka mattor på golvet och jag har möbler och sånt där. Men framförallt så har jag då jobbat med reflektionerna ifrån själva högtalarna som är här borta. Jag har satt upp dubbla rockwool i målat tyg i ramar. De sitter ovanför mixplats eller snarare där ljudet studsar i taket till mixplats. Så jag försöker alltså släcka den här studsen som kommer härifrån och går dit upp och går hit ner. Den försöker jag släcka. Och samma strategi har jag på väggarna på sidan. Alltså ljudet som kommer från högtalaren går till väggen och går till mixplats har jag dämpat. Och det här gör jag runt om så gott jag kan. Jag har, som jag sa tidigare, inga stora behov av basfällor. Jag har ändå ihoprullade mattor i varje hörn på det här viset. Står och samlar damm. Det är det största problemet med dem. Och jag har allmänna ljuddämpningsmaterial även här. Bakom är det rockwool för att släcka reflektioner från det där fönstret. Jag har grejer i taket också runt om. Till allmän ljuddämpning. Bakom tavlorna här borta, den här väggen är ju viktig då. För här är ju enda stället där det studsar tillbaka till mixplats. Från den bakre väggen. Eftersom det är öppet där och öppet där så studsar inte så mycket. Utan det är den här väggen som man får jobba med. Och här är det ju en gammal öppen spis. Och här studsar det mycket ljud. Gör inte så mycket. Det är ganska lång tid bak. Och jag har inte upplevt att det är ett problem. Men jag har också tavlor. Det är väldigt grov struktur på de här tavlorna. Man spräcker ljudet lite grann. Samma på den och bakom den så är det kuddar. Enkelt gjort. Det här kostar ingenting. Jag har en sån här bambuvägg som också är en billig sak. Och bakom den så finns det olika former av kuddar beroende på säsong. Här är mormors gamla tavla. Och bakom den sitter det rockwool också. Bakom min green screen som ni ser här så har vi också tavlor med rockwool. Så hela rummet är dämpat, men det är bara mixplats som är det riktigt bra stället. Och nu vill jag att ni ställer era frågor i kommentarerna. Hur mycket kostar det? Det var ju rockwool kostar ju lite grann, inte så farligt. Ramarna jag valde blev dyrare än jag hade tänkt mig. När jag väl hade börjat så vill jag fortsätta med samma. Det blev mycket mer än jag hade tänkt. Så att där kan man välja billigare alternativ om man vill det. Annars är det väl egentligen inget som man har spenderat pengar på här. Det är ju det som är själva vitsen. Pengarna har ju spenderats på själva högtalarna. Genelec 1032. Det här är Stig Vigs gamla högtalare. Och ljudkortet visserligen litet enkelt, men här är kvalitet och där spenderar man pengarna. Mikrofonen, det är stor skillnad. Min Aston Martin är bra. Det finns en snyggare, större variant av den där, men den där är helt okej. När man kör den genom förförstärkare och kompressor i Apollo.